2321 för matte 2b och matte 2bc b vux och matte 2a 24, 21 och matte 2c 23, och 20. E, figuren visar grafen till andra grafskurvan. Ser ni här. Så vill den ange koordinaterna för p, q och m. Enklaste, därför de har gjort p, det enklaste är att titta där. Är det punkten där? Vad betyder det? Det betyder att i den, här punkten, ska bara ta här I den här punkten. X där är 0. Och, ja, det är den som vi skulle kolla vilken koordinat det är. Om vi börjar med Ana då. Så i på den. X på den är 0. Så vi har 0. 0. Ja, jag skriver 2 plus 4 multiplicerar med 0 minus 0 upphöjt till 2. Och där säger noll så har vi bara 2 så y är lika med två. Så. Tips till er om ni har y är lika med ax upphöjt till 2. plus bx plus c. Det här är hela tiden I, i axeln den där c. Därför att x blir noll Så har vi bara c. Okej, okay. q. Om vi vet att den här är är eh, två och de är... Eh, vad heter den nu? Den här är en parabel så det måste vara samma i på den. Så den här har i... nej, två, förlåt. i som är två. i som är två, där. Så. Och om jag också vill läsa b nu då så b har vi y som är 2 där. Och vi måste sätta eh, äh, lika med 2 plus 4x minus x upphöjt till 2. Så har vi minus 2 där, minus 2, så har vi 0 där. 0 är lika med 4x minus x upphöjt till 2. Om jag faktoriserar den, samma faktor för den är x, så har vi 4 minus x är lika med 0. Den där är där redan, den där punkten, alltså x sub 1 är lika med 0. Den andra däremot är 4 minus x är lika med 0. Minus x minus x så har vi x är lika med 4. Så x här är 4 och m där är, vad ser man, mellan dessa. Så jag löser på det här sättet att jag lös, löser C. m då. Alltså mellan dessa två, no, två x så har jag 0 plus 4 dividerat med 2 så har jag 2. Så den där är 2. X här är 2. Och nu Y, och äh, så vi räknar. Y är lika med 2 plus 4 gånger 2 minus 2 upphöjt till 2. Så i är lika med 2 plus det här är 8 och det här är minus 4. Så har vi 10 minus 4 så i är lika med 6 och den där punkten är 6. Förtydliga P är 0 och 2, samma x, äh, samma x är Y där så vi räknade att X är vara 4. Mitt emellan dem är symmetrilinjen så mellan 0 och 4 är 2 och så räknade vi Y är med 6. Så Dessa koordinater för P, Q och M.